Du fick mycket kritik av vänsterledaren Nooshi Dadgostar för angående förslaget om, eller utredningsförslaget om fri hyressättning vid nyproduktion av hyresrätter. Och hon, du fick också kritik för att hon sa att hon inte fick, hade fått möjlighet att diskutera det här med dig. Är du villig att sätta dig ner och prata om, med henne om det här? Vi kommer, nu har vi fått en utredning. Det var det första svar. Vi måste först ta emot utredningen så vi vet vad den säger. Sen kan vi börja prata. Nu ska vi skicka ut den på remiss. Alla kommer att få möjligheter. Alla som är remissinstanser och de politiska partierna saknar inte möjlighet att diskutera konkreta förslag. De ser ju utredningen nu. Så vi motarbetar ingen, men det finns inget speciellt spår för specifikt Vänsterpartiet, utan heller samla majoritet i parlamentet. Vänsterpartiet säger också att man står fast vid sitt misstroendevotum och att man breddar fälla regeringen om man lägger fram ett sånt här förslag i linje med utredning. Hur ser du på det? Vi ska som sagt nu lyssna på remissinstanserna, sen ska vi forma ett förslag utifrån det. Jag hörde ungefär liknande tongångar för ett år sedan i en helt annan fråga. Så det är för många som är ute så väldigt tidigt och drar slutsatser innan man ens vet vad regeringen kommer att föreslå. Så låt oss nu ge det här tid, prata igenom det och lyssna på alla möjliga remissinstanser, inklusive de politiska partierna. Och sen får vi se vilket förslag vi lägger, och då först, då bör man ta ställning till hur man ska agera.